Ja, ny dag, ny tur, samma hjälm. Är någonstans uppe i de verkliga avkrokarna här när det gäller Grevlunda backar. Väldigt obskyra grusvägar nu, verkligen. Snirklat mig hit, jag är inte helt säker på att hitta hit igen. Ja, det gör jag nu. Märker att det går lite småfort där. Jag håller lite krampaktigt i det hela. Ensilagebalarna. Den nya landskapsprylen. Ja, det är sådär fortfarande en väldigt varm dag. Det är blåst ostiga vindar. Komplicerat för att titta på Ljungsarödsvägen. Kärk i byggen. Jag tror att det är sitt uppköp. Vi hade gått in där till ett hippat med en fastighet. En gammal track. Jag har en liten lucka när det gäller traktorn. Jag kör alltså norrut, så jag närmar mig väg mellan Vitaby och Älgaby. Den är asfaltväg, så det är ett ganska bra tillfälle att avsluta den här lilla filmen. Någonstans där österut så skymtar havet i ett lätt dis.